Du har läst ämnesansökan. Vad tänker du? Jag tänker att först händer det här med Lisa Holm och sen händer det här. Och det är ju som du säger väldigt grova, hemska detaljer. Och man är chockad över vilken utsatthet som unga kvinnor har i Sverige idag. Ja, vad ska man säga om det? Lisa Holm skulle åka hem från sitt sommarjobb. Ida var ute och sprang i skogen och båda blev mördade. Vad säger man om det? Ja, egentligen finns det inte någon annan grupp i Sverige som inte själva är inblandad i kriminella aktiviteter som är så utsatt för många tjejer. Alltså jag har pratat om Rikspolisstyrelsens expert som säger att det ser ut så här och har sett ut så här sedan 1990. Det mördas ett till två unga tjejer mellan 15 och 30 år varje år av en helt okänd person. Alltså. Det är någonting man inte kan ha förutsett, men inte någonting man har varit indragen i, utan det ser ut precis på det här sättet och det sker ingen förbättring kan man säga. Det är ju jättehemskt och det är väldigt nedslående. Vad tycker du att man ska göra åt det? Ja, när man läser den här stämningsansökan så får man ju väldiga liksom, tankar kring den här gärningsmannen. Alltså i Lisa Holm-fallet var det kanske en person som var svårare att ha kontroll på. Men det är en ung kille som har växt upp i Sverige som har liksom ett nätverk och skolkamrater och så vidare. Alltså att den här typen av unga killar inte kan plockas upp. Att man inte har någon hjälpåtgärder och på något sätt att man ser vad som håller på att hända med de här killarna. För nu har vi ju sett det här då att 80% av de ungdomar som söker hjälp för psykiska problem, det är tjejer. Och det pratas väldigt mycket om tjejers problem och så vidare. Jag tycker man behöver prata mycket, mycket mer om de här killarna. Som i det här fallet är det en kille som måste ha haft väldigt stora problem med sin sexualitet och med relationer och så vidare. Och som ändå då, vad vi vet i alla fall, lyckades gå under raden, att man inte lyckades upptäcka det här innan det var för sent. Ja, det kan ju finnas ett antal personer nu i hans omgivning som ändå säger sig kanske har sett vissa tecken på att någonting har gått snett. Men jag tror också att killar som har ett problematiskt beteende har en väldigt stor aktionsradie i vårt samhälle. Så man accepterar ganska mycket från hur de kan bete sig på olika sätt. Och nu vet jag inte mer om den här killen, men det kanske kommer få veta mer om. Så att jag tycker nog att man ska ha lite mer koll på dem helt enkelt. Du har ju följt det här fallet med Ida. När du läste stämningsansökan idag, var det vad du förväntade dig skulle ha hänt? Det var mycket grövre kan jag säga. Och jag tänker på några andra fall. Dels Lisa Holm och sen finns det här fallet med Elin Krantz i Göteborg som blev mördad vid en spårvagnshållplats. Hon var på väg hem. Det var liksom ett liknande fall, en helt oskyldig tjej som blev överfallen av en okänd, för henne okänd gärningsman. Att det var också väldigt, väldigt brutalt och det var ju alltså ett försök till en grov våldtäkt i båda fallen. Och då får man ju koppla det till också det att det förekommer ju väldigt mycket i vårt samhälle, alltså våldtäkter, grova våldtäkter, och att den stora gruppen som blir utsatta är ju unga tjejer, alltså mellan 15 och 30 år. Så att det är någonting vi måste jobba med i samhället i stort tycker jag.